Hej och välkomna till lektion 4. Lektion 4. Vad gör de? Vad gjorde de? Gör. Gjorde. Vad ska de göra? Vad gör de? Vad gjorde de? Vad ska de göra? Gör, det är presens, nutid. Gjorde, preteritum, dåtid. Ska göra, futurum, framtid. Vad gör de? Vad gjorde de? Vad ska de göra? Vad gör hon? Hon läser en bok. Läser. Vad gjorde hon? Hon läste. Igår till exempel. Hon läste en bok igår. Vad ska hon göra? Hon ska läsa. Läser. Läste. Ska läsa. Vad gör han? Vad gör han? Han skriver. Skriver. Vad gjorde han? Han skrev. Skriver. Skrev. Vad ska han göra? Han ska skriva. Ska skriva. Han står. Står. Stod. Står. Stod. Ska stå. Han ska stå. Sitter. Hon sitter. Sitter. Satt. Vad gjorde hon? Hon satt på en stol. Vad ska hon göra? Hon ska sitta. Hon ska sitta. Sitter, satt. Står, stod. De tittar på TV. De tittar på TV. Vad gjorde de? De tittade. De tittade på TV. De ska titta på TV. De ska titta på en film. Ska titta. Han äter. Äter. Vad gjorde han? Han åt. Äter. Åt. Ska äta. Han ska äta. Äter. Åt. Ska äta. Dricker.
dricker. Hon dricker vatten. Dricker. Vad gjorde hon? Drack. Hon drack vatten. Ska dricka. Ska dricka. Dricker. Drack. Ska dricka. Går. Hon går till jobbet. Går. Vad gjorde hon? Gick. Gick. Går. Gick. Ska gå. Hon ska gå. Går, gick. Dricker, drack. Äter, åt. Vad gör de? De cyklar. De cyklar. Vad gjorde de? De cyklade. Cyklade. De ska cykla. Ska cykla. Lagar. Han lagar mat. Lagade mat. Lagade. Ska laga. Ska laga. Lagar. Lagade. Ska laga. Vad gör bebisen? Sover. Sover. Vad gjorde han? Han sov. Sov. Ska sova. Sover. Sov. Ska sova. Vad gör hon? Hon spelar fotboll. Spelar. Spelade. Ska spela. Spelar. Spelade. Ska spela. Tack för idag. Vi ses i nästa video. Hejdå. Lycka till.